Nu står de och väntar utanför dörren. Ja, så härligt. Det här är finalen på våra modevisningar. Så jag har kört 6 stycken innan. Det är en underbar kväll att få visa vårmodet för Halmstaddamerna. Vad är det för mode i år? Ja, det är ju väldigt blandat. Det blir ju aldrig så mer att det bara är en sorts kläder som ska visas. Utan det finns kjolar, klänningar, korta byxor, långa byxor, vida byxor, smala byxor, korta toppar, långa toppar. Hur kommer kvällen se ut då? Alla får gå och hämta sin tallrik och ta ett glas vin om man vill, eller alkoholfritt om man vill det. Sen sätter man sig ner, så har vi 4 mannekänger. Jag pratar kläder, Agneta på knäppkängan pratar skor och sen rullar det på. Och vi kör ungefär en timme och sen kommer Ulrika från Akademibokhandeln. När hon har gjort det pratar Lilja Andersson om Studio Lilja. Så att vi får både lite kosmetik och lite kultur med det hela. Får man shoppa sen efter visningen? Ja, när vi är klara, vilket ju tar ungefär då 2 timmar. Sen har vi ju då 40 mannekänger här som sitter. Så att folk brukar prova lite här och var och så. Och det är full fart på damerna. Det har faktiskt blivit en succé kan man nog säga. För att många känner att det här är en tjejkväll.